kanske sätter ni den snittigaste människa någonsin. Så det finns ett före och efter den här dagen. Även boxningslegendaren Mike Tyson hedrar Pelé på sociala medier. Han var en varm, snäll man som inte hade något ont att säga om någon. Vila i frid, skriver Tyson på Insta. Och det var Peter Nyheter klockan 12 och Tina och Edvin, ni ska ta en titt i spåkulan. Vad är det egentligen ni letar efter? Ja, vad är det vi letar efter, Edvin? Den som det visste. Emma, du ska få reda på det, du och lyssnarna alldeles alldeles. Jag hoppas det. P3. Ja, vi kanske, det hade varit fett om vi hade kunnat spott fram på riktigt. Vad väntar oss? Vad väntar världen? Vad menar du? Jag menar att vi kommer kanske titta specifikt på musik. Ja, så, vi är, kan oss om så är det. Ja, men fritt fram och spåna om allt annat också är det. Du känner dig vanad. Jag kommer inte stoppa dig. Nu kör vi bara. Goa Gross och Funky Tunes. Vi har Veronica Maggio. Åh, vi har en bra Bruno Mars-låt på gång. Först Otto Nos och Alex Aris med Randomize.